có em. Fan! Det är bra killar, kom igen! En gul boll! Ordentligt! Hjälp honom! Studs. Andra kanten! Kör ner!
det lugnt. Ta det lugnt. Bra, Michael.
killar. Han tar upp Johannes direkt. Bra. Rensa, rensa. Kör upp. Oj, prata. Nej, men han sparkar iväg bollen. Vad säger du då? Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra.